I det här avsnittet åker jag till Hamra i Gävleborgs län för att jaga älg tillsammans med Jakten för alla. Vad är Jakten för alla kanske du tänker? Jo, det får Jonas Johansson berätta mer om. Jakten för alla startade jag för 5 år sedan. Då jag fick lite frågor om hur det fungerade för mig som funktionshindrad och vara i skogen och jaga och så här och vad jag kunde tipsa om och hjälpa till. Och jag tänkte, fan det finns ju inget material, det finns ju ingenting som pratar om hur det är att jaga som funktionshindrad. Och då började jag på dels starta min Facebook-sida då, som heter Jakten för alla och sen försöker jag dra ihop lite jakter och grejer och få kontakt som här nu då med Sveaskog. Så vi ordnar lite älgjakter och lite allt möjligt sånt där och så nu film och för att visa att det går att springa i skogen som funktionshindrad också. Mest för att kunna inspirera och hjälpa andra och komma ut i vår underbara natur. För det finns ingenting som läker så mycket som naturen alltså. Det är underbart att vara i skogen. Sen det här med jakten och fälla vilt och viltet till talldrick och alltihop det är ju en ren bonus men det är ju fantastiskt. Det är perfekt väder alltså. Det har ösregnat i typ 2 dagar så det är bra fukt i marken. Och så har vi vinden rätt i näbben här, eller hur? Och inte jättemycket vind men lagom lite, så här, några sekundmeter. Vi hittade ju precis älgspår här, men de kan ju vara kanske från vadå, så det går i morse eller något sånt där. Någonting sånt som vi hittade. Det har ju regnat ganska bra igår och ja. Men hunden, det kan ju stå en älg i mittspåret som du sa. Jag skiter nog i den. Skiter i den? Ja, om inte det är rätt spår. Ja. Det är rätt älg till rätt spår. Så det är den älgen som gick där som hon ska ha? Ja. Coolt ändå. Ja. Nej, inte riktigt i huvudet. Bra pannbenen då? Ja, och bra vid eftersöken men en kan bli lagom irriterad om man står och tittar på mig ibland. Så där står ju den. Ja. Vi hittade just björnspår här på marken. Det är så sjukt svårt att se i kameran. Det är ingen idé att filma det. Men liksom, man ser att det är björnspår. Och det är det som Jonas tror att hunden håller på med. Så nu försöker vi kalla av hunden från det där spåret. Vi får inte skjuta björn. Dels för att vi jagar inte björn idag. Dels för att det är licensen är fullt skjuten. Så det är ingenting vi ska hålla på med. Ibland så går den här hunden tydligen på björnspår, men ganska sällan. Men idag blev det så. Det är skitroligt det här. William, en av passkyttarna, har skjutit på en älgko. Och det verkar som att det är skadeskjutet och hunden har ställt den och vi ska se om vi kan ta oss dit för att fånga av.
Bra avslut där. Grattis. Tack. Ska vi gå och gratta skytten sen också? Ja. Vad kul med William. Jag tror det var 2 veckor sedan som han fick sin licens. 2 veckor sedan. Helt otroligt. Och så får han skjuta första älgpasset. Vilken grej alltså. Ja, har man skjutit till jakt då är det ju minsta man får i en sån här. William, stort grattis. Tackar. Va? Första storviltet? Ja, tack var det första viltet ever eller? Ja, det var Ja. det. Eller ja, alltså jag skjuter en orre har jag gjort. Men... Ja, okej. Ja, men första storviltet. Ja. Ja, men stort grattis. Berätta lite. Gick det fort? Gick det undan? Var det långt bort? Liksom? Ja, först så hörde jag ju på radion att Jonas berättade ju att det kommer emot mig. Och då så ställde jag mig mot en raka då. Och så tänkte jag att han kanske kom ut där. Och så hörde jag hur det började knaka en massa. Så då så kollade jag, då såg jag ju att då var hon ju där och höll på och härja. Och då i alla fall så vände jag mig om och då så gick hon ju åt det hållet mot bilen. Och då så ställde jag mig där och siktade och så kom hon ju ut där vid diket. Så då så väntade jag ett tag och så gick hon, eller hon trava kan man säga, eller ja, små lunkar lite sådär. Och sen så när hon hade gått förbi bilen, farsan hade ju parkerat bilen åt det hållet. Ja. Så det var lite dumt. Men i alla fall då precis då hon hade kommit förbi bilen, då pangade jag på henne en smäll. Ja. Ja, och vi hittar på henne sen ute i skogen där. Ja, bra. Ja, nej, vad fan, stort grattis, fan vad kul. Tackar. Och du fick alltså vapenlicens för vadå? 2 veckor sedan? Nej, förra veckan. Förra veckan? Ja, torsdags. Alltså, lite flyt ska man göra ändå, eller? Ja, verkligen. Ja, skitkul. Grattis, Ja, stort grattis. Tack. Lunchen är äten. Jag lyckades svälja i mig 3 portioner gulaschsoppa och typ 7 knäckebrödmackor. Men jag känner mig inte så här farligt mätt ändå. Otroligt roligt för William att han fick skjuta sitt första storvilt och på sin första riktiga jakt och allt det där. Lite nybörjartur, men det ska man ju också. Nu kör vi på igen och nu går jag med Anders. Vad heter hunden? Ella. Ella ska hitta älg åt oss. Älga. Ska vi köra? Ja, då kör vi. Kör vi. Det är ju ganska mycket av den här varan när man jagar. Att vänta. Man går lite. Och så väntar man. Eller så sätter man sig någonstans och så väntar man. Så ibland några sekunder jagar man. Vänta. Hon är också lite trött. Ja. Ja, det blev inte så mycket action här på eftermiddagen idag. Vi har mest suttit och glott och ströt omkring på den här vägen. Nu vi ska åka och hämta älgen och fixa Anders punka. Sen kanske det blir bastumiddag.
Fy fan, frostigt här i fjällen. Nej, det är fan inte i fjällen. Men det är inte varmare för det. Kanske +2. Det är dag 2. Och jag tror att William fortfarande är ganska sprallig efter gårdagens fällda kriga. Det var häftigt. Kul för honom. Väldigt, väldigt roligt. De flesta är på väg ut på pass. Och jag ska gå med Anders här nu på förmiddagen. Jonas ska vila sitt knä lite grann så vi kan köra lite någon eftermiddag och hans hund. Det är ännu en fantastiskt vacker dag här uppe i Hamra nationalpark. Där är vi 1 kilometer bort i Voven. Hon har tagit vägen bort här. Det är någonting i nosen på henne. Samtidigt har en annan hundförare upptag på det där berget där borta. Som är kanske, vad ska jag säga, 800 till 1000 meter bort. Så nu händer saker. Det finns en risk att, eller rättare sagt det finns en chans att ett älgekipage är på väg hitåt. Vi har suttit och myst här en stund och käkat macka och eldat lite. Anders här som har varit med i gamet. Han hävdar att elden har räddat honom ganska många gånger om att dölja sin egen vittring. Här sitter vi 4 människor och luktar. Så att kommer en in här så med lite tur så kanske vi inte känner vårt doft. Och man får en skottchans. Här sitter vi och myser och grillkorv och snackar skit. Och helt plötsligt har vi ståndskall typ 150 meter in i skogen. Det kan vara helt annat än älg, men jag kan säga att vi blir väldigt alerta på väldigt kort tid. Fast alarm, men kul ändå. Den här älgen som de gjorde försök på försök med hunden, det visste var en björn. Så att de bara, okej, vi ligger ner här nu. Så att jag tror att det är bruten jakt, återsamling för lunch. Sen tror jag inte det blir något mer på den här jakten. Det är för varmt. Vi gör i alla fall åtminstone en återsamling och pratar om det, som det heter. Så ska jag ge William en kram också. För det var så kul att se hans min igår när han har skjutit sin första älg. Du, vad hände nu sista upptaget här? Berätta. Det var lite spännande. Jag har ju varit passkytt den här såten idag. Och lite standby till Robert som har lite svårt att komma in på ståndskallarna själv då. Och han fick ju till ett ståndskall med sin hund. Så att jag börjar på att smyga på det. Och när jag kommer upp så bryter hunden och kommer upp till mig. Och jag följer med ner mot ståndplatsen. Och det börjar på att brumma och leva ganska mycket där nere. Så att jag kände att nej, det där är ingen älg. Så det är bäst att backa undan här. Och det gjorde jag. Jag backade upp, ställde mig på vägen igen och då kommer björnen upp till mig. Han kommer i mina spår upp och stannar på 15 meter ifrån mig. Du såg den? Ja. Det var inte bara så att du hörde? Utan nej, han kom upp och ställde sig 15 meter ifrån mig. Och
Då kände jag att nej, inte närmare än så. Och precis då så kom Robert med förhjulingen också, så då fick han nog. Han var ju mest nyfiken på vad jag var för någonting. Men ja, man hinner ju få ganska mycket respekt. Stor hanne eller? Stor björn i alla fall. Ja, stor björn. Ja, det var det. Det är bland de större jag har sett i alla fall. Om man nu är funktionshindrad och vill vara med oss på detta, så gå in på min Facebook-sida och kolla på Jakten för alla. Där har ni alla kontaktuppgifter till mig. Och ta kontakt med mig så ska jag hjälpa er så ni får vara med på de här jakterna.